Lektion 1. Boka äventyr. Hej Anna, har du någonsin bokat boende online för dina resor? Hej John. Ja. Det är så bekvämt att hitta ställen att bo på online. Jag håller med. Vilka webbplatser brukar du använda för bokning? Jag använder ofta Airbnb och Booking.com. De har bra alternativ. Det är populära val. Föredrar du hotell eller privat uthyrning? Jag föredrar privat uthyrning. De känns mer hemtrevliga och unika. Det är vettigt. Har du någonsin haft en dålig upplevelse av en bokning? En gång stämde inte platsen med bilderna och det var frustrerande. Det låter nedslående. Det är viktigt att läsa recensioner innan du bokar. Lektion 2. Upptagna tider. Morgon Anna, du verkar lite färglös idag. Hej John. Jag har nyligen varit väldigt upptagen och också ganska trött. Det kan jag förstå. Vad har hållit dig så sysselsatt? Jag har flera projekt på gång på jobbet och det har varit oavbrutet. Det låter intensivt. Hur hanterar du vanligtvis stress under hektiska tider? Jag försöker ta korta pauser och gå på promenader för att rensa tankarna. Det är en bra strategi. Frisk luft hjälper verkligen till att ladda din energi. Ja. Jag lyssnar också på musik för att höja humöret. Musik är en stor motivator. Det kan verkligen förändra ditt humör. Lektion 3. Vetenskap hemma. Hej Anna, har du någonsin funderat på att skapa ett mini-vetenskapsmuseum hemma? Hej John. Det låter som en rolig idé. Vad skulle du inkludera? Jag skulle älska att ha interaktiva skärmar och experiment för barn. Det är lysande. Det skulle göra lärandet så mycket mer engagerande. Exakt. Vilken typ av experiment tror du skulle vara populära? Enkla sådana som att göra slime eller odla kristaller skulle vara en hit. Det är bra förslag. De är lätta och fascinerande. Ja. Dessutom uppmuntrar det nyfikenhet och kreativitet hos barn. Jag tror att det kan vara ett fantastiskt sätt att väcka intresse för vetenskap. Lektion 4. Vildmarksfrihet. Morgon Anna, visste du att många människor i Europa flydde till vildmarksområden? Hej John. Ja. Det är otroligt hur de fann frihet från plantageägare. Exakt. Dessa områden gav skydd under tuffa tider. Det är fascinerande hur naturen spelade en roll i deras överlevnad. Rätt. Vildmarken var en fristad för många som sökte ett bättre liv. Och det påminner oss om vikten av att bevara naturrum. Absolut. Vildmarksområden är avgörande för biologisk mångfald och historia. Det är de verkligen. Det är viktigt att respektera och skydda dessa miljöer. Jag kunde inte hålla med mer. Naturen har så mycket att lära oss. Lektion 5. E-posttips. Hej Anna, bara en påminnelse om att hålla e-postmeddelandets ämnesrad tydlig och koncis. Hej Johan, det är ett bra tips. Ett tydligt ämne hjälper mottagarna att veta vad de kan förvänta sig.
Exakt. Det ökar chanserna att din e-post öppnas snabbt. Har du några andra tips för att skriva effektiva mejl? Ja. Börja alltid med en artig hälsning och kom snabbt till saken. Det är viktigt. Människor uppskattar korthet i en hektisk värld. Definitivt. Och glöm inte att dubbelkolla för stavnings- och grammatikfel. Bra poäng. Ett välskrivet mejl speglar professionalism. Absolut. Att ta de extra stegen gör stor skillnad. Lektion 6. Jack-o'-lantern Fun. Morgon Anna, har du någonsin gjort en jack-o'-lantern till Halloween? Hej John. Ja. Det är så roligt att tälja pumpor. Jag håller med. Har du något speciellt sätt att skapa ditt? Först ritar vi ett ansikte på pumpan och sedan skär vi det med en knop i veckan. Det låter som en fantastisk process. Vilken typ av ansikten brukar du göra? Jag gillar att göra dumma eller läskiga miner, beroende på mitt humör. Fåniga ansikten kan vara så underhållande. Sparar du fröna? Ja. Jag rostar dem med lite salt för ett gott mellanmål. Det är en smart idé. Det är trevligt att använda hela pumpan. Lektion 7. Framtida mål. Hej Anna, har du någon specifik tidslinje i åtanke för dina mål? Hej John. Ja. Jag funderar på vad jag vill uppnå under de kommande 5 åren. Det är ett smart tillvägagångssätt. Vilka är några av dina huvudmål? Jag vill avancera i min karriär och kanske starta ett eget företag. Det är spännande ambitioner. Har du kartlagt några steg än? Jag forskar just nu och nätverkar för att skapa kontakter. Det är en bra början. Nätverk kan öppna många dörrar. Exakt. Jag planerar också att ta några kurser för att förbättra mina kunskaper. Kontinuerligt lärande är nyckeln. Jag kan inte vänta på att se vad du åstadkommer. Lektion 8. Närvaro i sociala medier. Morgon Anna, hur viktigt tror du att en meningsfull närvaro på sociala medier är? Hej John. Jag tror att det är väldigt viktigt för personligt varumärke. Absolut. Det kan verkligen påverka hur andra uppfattar dig. Exakt. Jag försöker dela innehåll som speglar mina intressen och värderingar. Det är en bra strategi. Autenticitet resonerar med människor. Ja. Jag engagerar mig också med min publik för att bygga en gemenskap. Engagemang är nyckeln. Vilka plattformar tycker du är mest effektiva? Jag tycker att Instagram och LinkedIn är mycket användbara för olika ändamål. Det är utmärkta val. Jag kan inte vänta med att utforska din profil. Lektion 9. Strömåterställning. Hej Anna, finns det en beräknad tid för strömmen att återställas? Hej John. Jag hörde att det kan ta några timmar till. Det har varit ganska lång väntan. Det är frustrerande. Har du några backup-planer för kvällen? Ja, jag tänkte läsa med levande ljus.
Det låter mysigt. Det är en bra idé. Vilken bok planerar du att läsa? Jag börjar på en mysterieroman. Jag älskar spänningen. Mysterier är så engagerande. Har du någon favoritförfattare? Jag gillar verkligen Agatha Christie. Hennes intriger är alltid överraskande. Hon är en klassiker. Jag kanske borde ge henne ett försök. Lektion 10. Fantastiska erbjudanden. Morgon Anna, jag hörde att du kanske hittar en bra affär på den nya prylen. Hej John. Ja. Jag såg en rea på nätet som låter fantastisk. Det är jättebra. Vilken gadget tittar du på? Jag funderar på en surfplatta för att läsa och rita. Bra val. Tabletter är så mångsidiga. Vilka funktioner är viktiga för dig? Jag vill ha en högupplöst skärm och bra batteritid. De är viktiga. Har du kollat kundrecensioner? Ja, recensioner är väldigt hjälpsamma för att göra rätt val. Jag håller med. Det är alltid bra att veta vad andra tycker innan man köper. Lektion 11. Hemfunktioner. Hej Anna, jag hörde att din nya plats har 3 sovrum. Hej John. Ja. Den är rymlig och jag älskar den. Det låter underbart. Finns det en dusch i badrummet också? Ja, det finns en fin dusch och ett badkar. Perfekt för avkoppling. Det är häftigt. Har du planer på att inreda sovrummen? Definitivt. Jag vill skapa en mysig atmosfär i varje rum. Det är en bra idé. Vilket tema funderar du på? Jag tänker på ett naturtema med lugnande färger. Låter vackert. Naturinspirerade rum kan vara så uppfriskande. Lektion 12. Friskhet hemma. Hej Anna, jag älskar hur växter kan ge liv och fräschör till ditt hem. Hej John. Jag håller helt med. De lyser verkligen upp vilket utrymme som helst. Vilka typer av växter har du i ditt hem? Jag har några sukulenter och en härlig fredslilja. Det är bra val. Tycker du att de är lätta att ta hand om? Ja, sukulenter har lite underhåll, vilket är perfekt för mig. Det är ett smart val. Jag kan inte vänta med att njuta av fördelarna med att ha växter också. Du borde definitivt skaffa några. De förbättrar luftkvaliteten och humöret. Jag är övertygad. Jag ska börja leta efter några intressanta växter. Lektion 13. Hållbara vanor. Morgon Anna, jag tror att det är avgörande för oss att anta hållbara vanor. Hej John, absolut. Det är viktigt att skydda miljön. Vilka hållbara vanor utövar du? Jag försöker använda återanvändbara påsar och minska plastavfallet när det är möjligt. Det är bra vanor. Jag har börjat kompostera mina köksrester. Det är fantastiskt. Kompostering minskar avfallet och hjälper din trädgård. Exakt.
Jag har blivit förvånad över hur mycket avfall vi kan avleda. Det är ögonöppnande. Har du märkt några förändringar i din trädgård? Ja, mina växter trivs. Det är givande att se resultatet. Lektion 14. Väderprat. Hej Anna, det kalla vädret här är en rejäl förändring. Hej John, jag vet. Det är så kyligt. Vad sägs om Karibien? Karibien måste vara varmt och soligt just nu. Ja, jag har hört att det finns många vackra stränder att utforska. Låter fantastiskt. Har du någonsin varit i Karibien? Inte än, men den står på min reseboklista. Du borde definitivt gå. Vilka aktiviteter skulle du vilja göra där? Jag skulle älska att prova att snorkla och njuta av det lokala köket. Det låter som perfekta aktiviteter. Jag kan föreställa mig den pulserande kulturen. Lektion 15. Shoppingupplevelse. Morgon Anna, vad sägs om din senaste shoppingresa? Hej John, ja. Priserna var rimliga och inom min budget. Det är alltid ett plus. Har du provat dem? Det gjorde jag. Det är viktigt att kontrollera passformen innan du köper. Absolut. Hittade du något du verkligen gillade? Ja, jag hittade en vacker klänning som jag inte kan vänta med att bära. Det är spännande. Har du några planer för när du ska bära den? Jag vill ha den på en väns födelsedagsfest nästa vecka. Perfekt tillfälle. Jag är säker på att du kommer att se fantastisk ut i den. Lektion 16. Hemkomfort. Hej Anna, berätta om ditt boende. Hej John, det är här vi tittar på TV och har vänner på besök. Det låter mysigt. Har ni något favoritprogram ni tittar på tillsammans? Ja, vi älskar att titta på komediserier. De får oss alltid att skratta. Komedier är bra för att koppla av. Har du spelkvällar också? Absolut. Det är alltid kul att ha vänner över för spel. Det låter som en viskning. Var ligger tvättstugan? Tvättstugan finns också i källaren, vilket är bekvämt. Det är användbart. Att ha allt på ett ställe gör sysslorna enklare. Lektion 17. Flygplaner. Hej Anna, vårt flyg är i tid, eller hur? Ja, enligt schemat borde vi snart gå ombord. Det är en lättnad. Jag blir alltid orolig över flygförseningar. Jag också. Det är skönt att veta att vi kan koppla av lite innan start. Har du kollat om de har något gott mellanmål på flyget? Det har jag inte, men jag hoppas att de gör det. Snacks gör resan roligare. Säkert. Jag älskar de där små kringelpåsarna. Hur är det med dig? Jag föredrar kakorna. De är alltid en trevlig behandling. Håller med. Jag kan inte vänta på att äventyret ska börja. Lektion 18. Unika fynd. Morgon Anna, jag hittade en unik lampa i butiken.
Åh, verkligen. Hur mycket var det? Det var bara $10. Mycket för något så speciellt. Det är fantastiskt. Hur ser det ut? Den har en vintage-design med en vacker nyans. Låter härligt. Jag älskar vintageartiklar. De ger ett rum karaktär. Exakt. Jag kunde inte motstå det när jag såg det. Du gjorde ett bra val. Var ska du placera den? Jag funderar på att lägga den på mitt nattduksbord. Lektion 19. Matvaror. God morgon, Anna. När du går och handlar mat, vad brukar du köpa? Jag brukar köpa frukt, grönsaker, bröd och några mejeriprodukter. Det låter som en balanserad lista. Har du favoritfrukter? Jag älskar jordgubbar och bananer. De är läckra och hälsosamma. Bra val. Och hur är det med grönsaker? Jag gillar spenat och paprika. De ger bra smak till måltider. Jag håller med. Färska råvaror gör verkligen skillnad i matlagningen. Exakt. Föredrar du att shoppa på lokala marknader eller stormarknader? Jag föredrar lokala marknader. Råvarorna är ofta fräschare och godare. Lektion 20. Styrka team. Hej Anna, jag har läst om hur empowerment kan förändra en arbetsplats. Absolut. Det stärker teamet och främjar en positiv arbetsmiljö. Ja. När anställda känner sig värdefulla är de mer motiverade att bidra. Exakt. Det uppmuntrar kreativitet och innovation bland teammedlemmar. Jag älskar det. Vilka är några sätt att stärka anställda? Att ge möjligheter till professionell utveckling är en bra början. Det är en smart idé. Det visar förtroende och investeringar i deras tillväxt. Definitivt. Erkännande och positiv feedback spelar också en stor roll. Håller med. Att erkänna hårt arbete kan öka moralen avsevärt. Lektion 21. Reseäventyr. Hej Anna, jag har precis avslutat min resa och det var ett riktigt äventyr. Det låter spännande. Vad var höjdpunkten? Jag utforskade vackra landskap, men tyvärr tappade jag mitt bagage. Nej då. Det måste ha varit stressigt. Hur klarade du dig utan den? Jag var tvungen att köpa några nödvändigheter, vilket var lite obekvämt men hanterbart. Jag kan tänka mig. Det är alltid bra att ha en reservplan för resor. Ja. Det lärde mig att bli mer anpassningsbar och påhittig. Det är en värdefull lärdom. Njöt du av resan trots hickan? Absolut. Upplevelserna var värda det, bagage eller inte. Lektion 22. Kvällsplaner. Morgon Anna, jag har precis slutat jobbet och nu åker jag hem. Några planer för kvällen? Jag funderar på att läsa lite och kanske laga middag. Det låter avkopplande. Vilken bok läser du?
Jag läser en mystisk roman som är riktigt gripande. Hur är det med dig? Jag kanske tittar på en film eller startar en ny serie. Trevlig. Någon speciell genre du gillar? Jag älskar thrillers och komedier. De balanserar varandra. Det är en perfekt blandning. Ibland behöver man ett gott skratt efter en lång dag. Exakt. Det hjälper mig att varva ner och ladda för nästa dag. Lektion 23. Stötta vänner. Hej Anna, jag tänkte på hur jag muntrar upp en vän när han är ledsen. Det är verkligen snällt av dig. Vad brukar du göra? Jag skaffar saker till honom, som hans favoritsnacks eller en liten överraskningspresent. Dessa omtänksamma gester kan verkligen lyfta någons humör. Ja. Jag läser också för honom ibland, speciellt om han känner sig nere. Det är en så söt idé. Att läsa kan vara en fantastisk flykt. Absolut. Det skapar en tröstande atmosfär, som en varm filt. Och det visar att du verkligen bryr dig om hans välbefinnande. Jag tror att små handlingar av vänlighet kan göra stor skillnad. Lektion 24. Säkerhet först. Hej Anna, jag har funderat på hur säkerhet är så viktigt i våra dagliga liv. Det är en bra poäng. Att vidta försiktighetsåtgärder kan förhindra många olyckor. Exakt. Vilka andra råd tycker du att vi bör överväga för att vara säkra? Att alltid vara medveten om din omgivning är avgörande, särskilt på trånga platser. Definitivt. Och att ha en plan i händelse av nödsituationer är också viktigt. Rätt. Det hjälper att ha viktiga nummer sparade på din telefon, som lokala myndigheter. Ja. Och att öva säkerhetsövningar kan förbereda dig för oväntade situationer. Allt handlar om att vara proaktiv och inte reaktiv, eller hur? Absolut. Lite förberedelser kan räcka långt för att hålla alla säkra. Lektion 25. Kulinariska äventyr. Hej Anna, jag har drömt om att resa jorden runt och prova alla olika maträtter. Det låter fantastiskt. Att utforska det lokala köket är en av de bästa delarna av att resa. Definitivt. Varje land har sina egna unika smaker och rätter att erbjuda. Exakt. Vilket är det första köket du vill prova? Jag skulle gärna börja med thaimat. Balansen mellan sött, surt och kryddigt är otrolig. Thaimat är utsökt. Jag är ett fan av deras curryrätter och gatumat. Ja. Och jag skulle älska att prova äkta pad thai från en lokal försäljare. Det skulle vara en fantastisk upplevelse. Jag skulle göra en lista över rätter som måste testas för varje land. Bra idé. Det skulle hjälpa oss att hålla ordning under våra kulinariska äventyr. Lektion 26. Reseplanering. Hej Anna, när jag reser tycker jag att aktiviteter och att utforska det lokala köket är viktigt. Absolut. Det är ett bra sätt att fördjupa sig i kulturen. Vilka aktiviteter gillar du när du besöker en ny plats?
Jag älskar att ha matlagningskurser för att lära mig att laga lokala rätter. Det är en fantastisk idé. Det är som att ta med sig en del av kulturen hem. Exakt. Dessutom är det roligt att träffa lokalbefolkningen och dela matlagningstips. Jag skulle gärna gå med på en mattur för att prova olika rätter på en utflykt. Ja. Det skulle tillåta oss att smaka på lite av varje. Låt oss se till att undersöka några bra alternativ innan vår resa. Lektion 27. Etik i handling. Hej Anna, jag tänkte på hur principer kan styra vår förståelse av rätt och fel i amerikansk politik. Det är ett intressant ämne. Vilka principer tror du är mest inflytelserika? Jag tror att principerna om rättvisa och jämlikhet spelar en viktig roll. Absolut. De ser till att alla behandlas rättvist enligt lagen. Och begreppet individuella rättigheter är också avgörande. Det skyddar personliga friheter. Ja. Det är fascinerande hur dessa principer formar lagstiftning och offentlig politik. Rätt. De kan också väcka debatter om vilka handlingar som är etiska eller oetiska. Exakt. Det får oss att ifrågasätta motiven bakom politiska beslut. Låt oss utforska fler exempel på hur dessa principer tillämpas i verkliga situationer. Lektion 28. Ensamresor. Morgon Anna, har du någonsin rest ensam? Ja, det har jag. Det var både spännande och lite nervkittlande. Jag kan tänka mig. Vad var det bästa med ditt soloäventyr? Jag älskade friheten att utforska i min egen takt utan några distraktioner. Det låter befriande. Träffade du intressanta människor på vägen? Definitivt. Att resa ensam gör det ofta lättare att få kontakt med lokalbefolkningen. Det är sant. Det är fantastiskt hur resor kan skapa nya vänskaper. Ja. Jag tror att ensamresor hjälper dig att växa och bli mer självständig. Jag skulle gärna prova det någon dag. Kanske kan vi planera en resa tillsammans också. Lektion 29. Kraften i personalisering. Hej Anna, tror du inte att personliga e-postmeddelanden verkligen kan förbättra kommunikationen? Absolut. De får mottagaren att känna sig speciell och uppskattad. Exakt. När e-postmeddelanden är skräddarsydda för någons intressen är de mer engagerande. Ja. Det visar att du har tänkt på ditt budskap. Rätt. Det kan till och med öka svarsfrekvensen avsevärt. Säkert. Vilka verktyg tycker du är bäst för att skapa personliga e-postmeddelanden? Jag tror att användning av CRM-programvara kan hjälpa till att spåra kundernas preferenser effektivt. Det är ett smart val. Det låter dig enkelt segmentera din publik. Låt oss utforska några verktyg och se vilka som passar våra behov bäst. Lektion 30. Modeäventyr. Hej Anna, jag provade lite nya kläder igår. Några av dem såg bra ut på mig, och några av dem såg riktigt roliga ut. Det låter kul. Vilken typ av kläder provade du? Jag experimenterade med olika stilar,
som fritidskläder och högtidskläder. Trevlig. Fritidskläder är alltid bekväma. Hittade du något du verkligen gillade? Ja. Jag hittade en cool jacka som passar perfekt. Det höjer verkligen mitt självförtroende. Det är häftigt. En bra jacka kan göra stor skillnad i en outfit. Absolut. Men jag provade också en hatt som fick mig att se löjlig ut. Nej då. Ibland kan hattar vara knepiga. Vad var det för hatt? Det var en bredbrättad hatt. Jag tror att det helt enkelt inte var min stil. Lektion 31. Favoritämnen. Morgon Anna, jag har tänkt på mina favoritämnen i skolan. Hej John, det låter intressant. Vad är din favorit? Jag tycker verkligen om historia. Det är fascinerande att lära sig om tidigare händelser. Historien är verkligen fängslande. Vilken period intresserar dig mest? Jag dras särskilt till forntida civilisationer, som egyptierna. Det är ett utmärkt val. Deras prestationer inom arkitektur och skrivande är anmärkningsvärda. Definitivt. Å andra sidan är matematik mitt minst favoritämne, men jag vet att det är viktigt. Jag kan relatera. Matematik kan vara ganska utmanande, särskilt när det involverar komplexa ekvationer. Exakt. Jag beundrar dem som utmärker sig i det. Hur är det med dig? Vilket är ditt favoritämne? Jag älskar engelska. Jag tycker om att läsa litteratur och analysera texter. Det låter givande. Litteraturen öppnar upp för så många olika perspektiv. Lektion 32. Resplaner. Hej Anna, jag är exalterad inför min kommande resa. Hej John, det låter bra. Vart planerar du att åka? Jag åker till kusten för att koppla av och njuta av stranden. Det låter underbart. Stränderna är perfekta för att varva ner. Jag kan inte vänta med att njuta av solen och lyssna på vågorna. Det är en så lugn atmosfär. Har du planerat några aktiviteter? Ja, jag vill prova att snorkla och utforska det lokala marina livet. Det låter fantastiskt. Du kommer inte att bli besviken. Undervattensvärlden är fascinerande. Jag hoppas det. Jag ska se till att besöka några lokala restauranger också. Lektion 33. Ögonvård. Hej Anna, jag hade nyligen ett möte med optikern. Hej John, hur gick det? Var det ditt första besök? Nej, jag har varit det förut, men den här gången fick de mig att läsa ord och bokstäver på ett diagram. Det är vanligt. Tyckte du att det var lätt att läsa bokstäverna? Till en början kämpade jag lite, speciellt med de mindre bokstäverna. Det är förståeligt. Det kan vara svårt att fokusera på så små detaljer. Exakt. Optikern sa att jag kanske behöver glasögon för att läsa. Glasögon kan vara ganska snygga. Har du funderat på vilken sort du kan få? Jag funderar på något klassiskt, kanske runda ramar.